Hur mycket är en tredjedel av 3 upphöjt till 12? Välj ett av alternativen. Motivera ditt svar. Okej, okay. Så vi har ju 3 upphöjt till 12. Dividera med 3 upphöjt till 1 betyder det ju egentligen. Men jag skriver inte ettan där så att ni blir inte förvirrade. Det betyder att jag har 3 upphöjt till 11 multiplicerar med 3. Det är också 3 upphöjt till 12 genom 3. Nu är det täljaren och nämnaren lika där. Då har jag bara 3 upphöjt till 11. Där, och den här är min motivering då. Jag kan faktorisera bort en av de 3 där så att jag kan få bort nämnaren 3.